Noel, sista träningen är avklarad inför morgondagens match mot J Södra. Hur tycker du att den här träningsveckan har varit? Den har varit bra. De sista två har vi kört på terrängen, på gräs, så att vi är väl förberedda för vad som kommer att skall, så att det känns bra. Hur har det varit att vara där ute på naturgräset? Det är lite annorlunda såklart. Vi tränar ju ofta här på Bern och spelar våra hemmamatcher här. Inte jättemånga gräsmatcher, så att den kan ju eventuellt vara blöt imorgon och studsar och så att, och lite halkigt. Så att, men det är bara att förbereda sig. De spelar ju på samma plan som oss. Så att. Du har gjort ett inhopp och två starter nu sedan du kom tillbaka från din skada. Hur har det känts för egen del under de här tre matcherna? Såklart jättekul att spela. Man har tagit det för givet innan och sen när man är borta så pass länge som jag var så är det kul att komma tillbaka. Även fast resultaten inte har gått med oss och mina personliga prestationer kanske inte har varit på topp. Men så att det är kul att spela men resultaten har inte gått som vi vill. Inför matchen imorgon så står det mycket på spel i tabellen för både oss och Jönköping. Hur tror du att det kan påverka matchen? Jo, det blir såklart en extra anspänning, även fast alla matcher är viktiga oavsett när de är på säsongen och man vill alltid vinna. Och såklart, men det blir såklart en extra liten anspänning imorgon eftersom det gäller så pass mycket. Men när man väl blåser igång handlar det bara om att fokusera på den här matchen och inte tänka i så mycket större tankar än så. Hur mycket har ni gått igenom Jönköping och hur bra koll skulle du säga att ni har på hur de vill spela sin fotboll? Jo, men som alla andra lag egentligen inför match. Vi har inte gjort något annorlunda. Vi har tittat på vad de är bra på och vart vi kan utnyttja deras svagheter och så. Så att det är inget speciellt inför den här matchen, men vi har en bra koll på det. Finns det någon detalj inför imorgon som du tror kan bli avgörande för att få med oss ett resultat? Jo, men dels att vi är påkopplade. Jönköping kommer förmodligen vara väldigt, väldigt taggade. Och gå för att göra mål och inte släppa in mål. Så att det är en viktig match för dem och en viktig match för oss. Att det handlar om att vi är påkopplade och inte blir att nerverna får ta över eller så. Så att vi följer gameplan och så. Det kommer att vara flera supporterbussar som siktar mot Jönköping imorgon. Hur känns det att det kommer vara det stödet på plats? Det är underbart. Det behövs nu mer än någonsin. Vi ska knyta ihop den här säsongen och avsluta den. Så att det är jätteviktigt att vi får det stödet i en sån här viktig match. Och vi har varit bortskämda med det under hela säsongen så att det ska bli jättekul.